det var första gången någon kom fram till mig och frågade om jag var Emmy från Jobbigt. Det var verkligen så här, jag satt så här på pendeln så kom de fram och de hade googlat upp en bild på mig och bara, är det här du? Och jag bara, ja. Hejsan, jag heter Lima och jag spelar Emmy i Jobbigt och jag är här för att svara på era frågor. Det var en lärare, en jättebra lärare som sprang in och kastade så här papper överallt och bara, sök det Jobbigt, de vill ha nya personer, bara sök. Men jag förväntade mig inte att jag skulle komma in. Och sen senare så fick jag ju liksom, eller pappa typ så här ringde och bara, men, bara så här, han bara vanligt så här snack, så här, ah, vi käkar här, just det, du ska vara med Jobbigt. Det var verkligen så här jätte, det var jätterandom, men det var jättekul i alla fall. Alltså en klassiker är ju fel outfit. Den är bra. Den var rolig, men jag kommer ihåg, jag var ju ganska ny. Det var typ en av mina första avsnitt jag spelade in som handlade om mig. Eller Emmy. Och jag kände inte så många. Och det var fortfarande väldigt stelt. Och de var väldigt så här, de klickade, de kände varandra sedan innan. Och jag kom dit och bara, ja, det här ska handla om mig. Sen tycker jag om när vi spelar in när mina mammor bråkar. De är roliga. Det känns bra. Eller ja, det känns jättebra. Jag har en mobil. Det var någon som kom fram till mig och sa så här bara, har du en mobil på riktigt? Och jag bara, ja. Det tar mycket längre tid att spela in avsnitt än vad det, alltså de är typ så här minst 3-2 minuter, kanske en minut någon gång. Alltså det tar typ 3 timmar att spela in dem. Man måste ta olika vinklar typ och sen så måste man typ så här stå kvar på samma ställe och säga samma saker och om igen. För att det ska bli bra avsnitt som ni tittar på. När mina två mammor bråkade. Vi alla satt vid bordet och de skulle bara freestyle och skrika på varandra. Och vi satt där och försökte att inte skratta. Det var så här, för det var så himla, det var så äkta. Nej. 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 Inte alls. Inte på ett enda. Jo, vi skejtar. Och vi ser exakt likadan ut. Det är det vi har så här gemensamt. Jo, klädstil också. Hon verkar lite så här. Jag skulle kanske säga att jag är lite mer utåt. Och hon är lite mer inåt. Ja. Kvällen. Ris. Skate och skådespeleri. Nej. Det var allt för mig. Tack för att ni kollade och kommentera gärna vem ni vill se här nästa gång. Hej då! Det var lite stelt här.